Nu är jag snart på T-centralen och jag ska hämta upp nästa gäst. Det är Sofia Ekenlund, naturfotografen. Hon har en väldigt konstnärlig stil i sina bilder och det hon gör. Vi ska åka på ett otroligt äventyr i nordligaste Finland mot ryska gränsen. Där det tydligen finns ett område där rovdjuren har fått härja fritt i evigheter. Det här innebär att vi kommer vara i ett område där det finns massor av björn, massor av varg. Så jag ser extremt mycket fram emot att få komma upp dit och smyga runt där med Sofia. Det här måste ni hänga med på. Nu går vi och hämtar Sofia. Vad är det med naturen som fängslar dig? Livet och alltså årstidernas skiftningar och väder. Let's go to the party with animals. Let's go! Det är björnen. Vi smög precis in i skogen. Det har varit helt fantastiskt. Oh my god, det är så spännande. Nu ser jag Sofia här. Hej! Här har vi hon. Ja. Hur har det gått? Det har gått bra. Ja, det har gjort det? Ja. Ja. Jag var lite orolig att jag var på fel spår, men ni var bara någon minut sen tror jag. Ja, det är lugnt. Jag är glad att jag klarar av ett tågbyte i Sundsvall. Gör du det? Ja. Behöver du bärhjälp eller någonting? Kanske den här? Ja, som du jättegärna vill annars. Ja. Jag tar den gärna. Nu är jag och Sofia på väg mot nya äventyr. Vi ska upp till norra Finland, upp mot ryska gränsen och vi ska på rovdjurssafari. Ja. Ja, och det här är första gången vi träffas. Ja. Så det kommer också bli spännande. Ja, verkligen. Jag hoppas vi står ut med varandra. Ja, och nu ska vi checka in och så att vi hinner med vårt plan. Vi ses snart. Nu tar vi andra planet här upp till Kuopio och sen är det en lång bilresa innan vi närmar oss vildmarken vi ska till. Det blir en lång resa det här. Ja, nu har vi varit här i 5 minuter. Precis. Och vi håller på att packa i ordning. Vad har du med dig för något? Ja, jag är med min kamera då. Mm. Så ser den ut. Det är en Nikon Z7 II och så 70-200 objektiv då. Och så har jag fått låna det här från Nikon. Jäklar. Det är brutalt stort alltså. Då kommer du nära. Ja, det lär väl kanske antagligen bara bli päls. Vad har du med det för någonting? Ja, med min Sony. Det är ett lite mindre objektiv, men var det 2-600 va? Hur känner du nu? Vi har rest hela dagen. Jag känner mig lite så här mör, Ja. trött. Men det är skönt att vara framme. Ja, det har varit en lång resa. Mm. Hur känner du för resan då? Alltså det ska bli så jävla kul. Mm. Jag är så himla ivrig på det här nu känns som. Är det första gången du ligger i Jämsle? Ja. Men du fotograferar ganska mycket. Mm. Går du ut och liksom, sitter du och väntar på djur? Eller hur gör du? Alltså det är väldigt olika. Mm. Ibland väntar jag väldigt länge. Ibland har man tur att springa på. Alltså jag rör mig ganska mycket. Så ofta så är det ju när jag liksom springer på eller att det liksom dyker upp något. Men sen fotar inte jag bara djur utan det är ju Även tvåfotingar. tvåfotingar, precis. Vi har tagit 2 flyg, vi har tagit en lång bussresa och vi är äntligen framme här i norra Finland, uppe vid ryska gränsen. Vi har precis packat upp och nu ska vi ta en liten bensträckare och gå ut och kolla lite på den här fantastiska skogen och sjön som är här utanför. Häng på!
Gud vad skönt det var att komma ut. Väldigt. Speciellt om man har åkt hela dagen liksom. Mm. Det är så fint med det rosa mot det gröna. Och imorgon, vilken dag vi har. Är du taggad? Ja, det ska bli riktigt kul. Jag har liksom aldrig sett björn, jag har aldrig sett varg, vilt. Så jag har verkligen sett fram emot det här. Och det verkar ju vara ganska hög chans. Vad har du för förväntningar? Ja, att det bara ska spruta djur ur skogen. Mm. Nej. Jo, men typ. Nej, men alltså jag är glad om jag får se en björn, om jag får se en varg. Alltså. Jag hoppas verkligen att vi får se både björn och varg. Sen är allt annat, lo och järv är bonus. Är det dimma där, Sofia? Det är dimma, Jonas. Du älskar dimma. Jag älskar dimma. Nu har Sofia fått mig att traska ut i vattnet. För att de vill ha en bra bild. Fint att få med dimman. Jag tycker om det ser lite mystiskt ut. Ja, det berättar ju en väldigt rolig sak för mig. När jag frågade dig om du ville följa med. Vi känner ju inte varandra. Nej, vi har ju liksom det gör vi skrivit inte. till varandra på Instagram 2-3 gånger förut. Egentligen bara 1 eller 2 dagar innan du frågade mig så pratade jag med en av mina vänner då. Och vi kände så här att vi ville att någonting skulle hända. Så vi satt som och pratade om vad vi önskade oss och sådär. Och då sa jag, jag önskar mig att det dyker upp något som roligt samarbete. Och sånt där som man känner liksom, man bara skriker ja inombords. Men ingen aning om vad det skulle kunna vara. Och det kanske var typ dagen efter, max 2 dagar efter, så skriver ju du och frågar mig om jag vill följa med till Finland och sitta i björn och vargums. Man bara, alltså, det är klart som fan man vill det. Så du skickade liksom ut en önskan och så fick du svar på det? Ett universum liksom sköter det mesta. Så det är tack vare mig vi är här. Ja. Kan ni inte önska lite efter någon häftig björn och vargupplevelse imorgon? Det är redan gjort. Yes. Nu ska vi snart ge oss ut här lite på morgonkvisten och spana lite i skogen runt omkring. Det verkar vara extremt dimmigt. Så det blir fint att se. Nu ska vi ut och kika lite på morgondimman här. Den ligger väldigt tät över sjön. Gud vad fint här. Mm. Vilka förhållanden brukar du tycka om att fota i? Jag tycker om det är dimmigt och disigt. Man får som en helt annan känsla på något vis. Det är som att det händer mer, tycker jag. Mm. Det kan ju vara fint att ta båten ut. Bra idé. Let's do it. Här har vi Lars också. God morgon, Lars. God morgon. Här är vår guide från Naturkompaniet. Det är andra gången du är här Ja, på den här platsen. Mm. Vad har du för tips till oss? Sov inte så mycket. Nej, shit. Det är Just det det, bästa jag Jonas vet. sover inte så mycket. Vi tänkte ta en liten tur med båten. Ja, men. Åka in i dimman. Ja, men exakt. Ja. En av mina tidigare gäster, Gentleman's coach, John Andreas heter han, en väldigt fin man. Han undrar
vad det är med skogen och naturen och vildmarken som du tycker om? Men skogen, djuren, årstiderna. Alltså man får så himla mycket av liksom naturen. Vissa kan ju tycka att det är så här tråkigt att bo på landet eller skogen för att det inte finns någonting att göra. Men för mig är det som tvärtom. Alltså det finns ju hur mycket som helst att göra. Patrik Muran på Instagram. Han undrar vad det är du vill förmedla med dina magiska bilder. Känslan man själv känner och har när man är ute. Det är liksom, ja men som sådana här morgnar. Man alltså, känner ju så mycket inombords när man ser att det är så här fint. Och då blir det på något sätt att man liksom förmedlar samma känsla som man känner själv. Vad känner du just nu? Att allt är så stilla. Så det känns som att man är själv med skogen. Och att allting vaknar. Och jag älskar när skogen vaknar på morgonen. Vi har en helt fantastisk morgon här på sjön. Dimman börjar lätta lite nu. Det var liksom tjockt som ett mjölkpaket som Sofia sa. Finare månader så här är svåra att få. Ja. Ikväll ska vi till ett ställe som heter Paradiset som är en stor myr. Ja, det ska bli väldigt spännande att se. Har du sett björn förut? Jag har sett några gånger. Det har jag gjort. Har du blivit rädd någon gång? Det var egentligen en gång så kände jag mig lite rädd. Och det var, jag skulle följa med min farfar på pass, på älgjakt. Så kommer vi dit på morgonen. Och då är det ju så här riktigt tjock dimma, alltså som ett mjölkpaket. Och så skulle man gå över Tygge en bra bit, 100 meter någonting. Så går jag lite före farfar då. Och så har jag gått ut en bit. Så hör jag världens vrål. Alltså, jag överdriver inte. Det var verkligen så här som man bara frös till. Jag tänkte alltså, vad fasen var det där? Och så såg man ingenting, man bara hörde det. Och man kunde inte riktigt lokalisera vart det kom ifrån. Så jag tänkte, men jag tar min stol och sätter mig här. Och jag tänkte, jag kommer att dö. Tänkte jag. Den gången faktiskt. Ja, det är nog liksom mitt speciellaste minne från så björnmöte. Wow. Jag fick Så. nästan lite bönfrossa av att bara lyssna på det. Ja, De där urvrålen liksom. men det är mäktigt att höra också. Man får känna att man lever Ja. på något vis. Nu håller du på att packa lite. Ja, man tänkte väl försöka få någon ordning på vad man ska ha med sig. Så nu ska vi packa. Sen har vi en tidig middag. 3. Det är lite tidigt för middag. Det är liksom en sen lunch eller tidig middag. Men sen ska vi göra lite mackor och matsäck. Och sen kommer vi bara ligga still hela kvällen och natten. Hur känns det nu? Det känns skönt att få åka iväg. Äntligen. Har du med allt? Har du med kameran? Nu har jag med mig kameran. Du har med dig kameran. Yes. Vad har du med dig för något? Sovsäcken för fan. Ja. Bra att man håller lite koll på sånt. Sovsäcken. Jaha, let's go to the party with animals. Let's go! Här går det. Vill du hjälpa mig? Här vi ska bo. Här ska vi ligga och smyga och spana ut.
Det smög precis in i skogen. Jag hör något där borta. Jag också. Kolla vad som kommer nu. Känns det för dig? Det känns bra. Det är nu fast 2 björnar och 4 vargar. Var det 4 stycken? Mitt hjärta slutar slå. Nu är vargen där. Alltså gud. Oh my god, det är så spännande det här. Skål från vårat lilla gömsle här. Kolla den här. Nu börjar det bli väldigt mörkt. Kommer du kunna sova? Jag vet inte. Vad kommer du att lägga på Aga, tror jag? Jag brukar inte vara så här pigg. Jag tror att det har varit för att det har varit så spännande hela kvällen. Det har varit en björn och en varg. Nu är det dags för oss att bädda ner oss. Jag har röstat på att vi ska göra om golvet till en sovplats. Är du med? Yes. Jag gör inget. Nu har vi krypit ner. Vi har haft en lång dag här i gömslet. Klockan är 10. Vi har sett vargar, björnar. Det har varit riktigt fint. Men nu blir det några timmars sömn. Får vi se om vi vaknar av ylande vargar. Och sen kliver upp klockan 4. Och se om det börjar hända lite igen. Så gott. Vill du ha en kopp kaffe? Nej, men något varmt att dricka. Tycker vi tar det. Nu har Sofia börjat höra tassarna här. Något som tassar runt bakom oss. Ska få se när solen går ner. Eller uppgång. Nu börjar jag lyssna på lite grann. Och det är en varg som står och äter där borta. Jag har sett en järv. Det hade jag inte hoppats på. Det är en fantastisk soluppgång just nu. Eller hur, Jonas? Det är väldigt fint. Jag var mer fascinerad av soluppgången än av själva
här djuren tror jag. Det är varg. Så jag är nästan överväldigad. Var det så att det har sprutat ut ett djur från skogen? Ja, bokstavligt talat. Det var över förväntan faktiskt. Har du sovit något? 1,5 timme kanske. Du sov ju 6-7 timmar eller? 6 i alla fall tror jag. Håller du på att packa ihop nu? Ja, jag tänkte det. Sådär. Nu ska vi packa ihop vårt gömsle. Här inne har vi suttit nu och spanat ut över den här myren. Hur många timmar har vi suttit här? 13 timmar kanske? Oj, det är länge. Ja. Säger vi hej då till det här fina gömslet. Vi fick se mycket fint här. Mer än vi kunnat drömma om. Faktiskt. Faktiskt. Det har kommit en massa frågor till dig. Jag tänkte att vi skulle beta av lite. Okej. Om du endast hade haft en veckas semester, vart hade du åkt då? Jag känner inte något större behov av att resa. Vissa är väldigt så. Du känns ju som en sån som vill upptäckartypen. Ja, kanske. Svalbard vore nog rätt. Mm. Men dit, jag tänkte att dit skulle vilja åka någon gång. Det är inte så ofta jag tänker det, men det är ett ställe som skulle varit kul att uppleva. Nästa fråga är från en som tycker att du gör tar väldigt vackra fotografier och undrar hur lång utbildning har du? Nej, men alltså jag har ingen fotoutbildning mer än en fotokurs på gymnasiet. Hur har du lärt dig? Har du läst det eller bara varit ute och testat? Alltså jag har provat mig fram. Jag är inte någon sån som sitter och läser på instruktionsbok och jag fotar mycket alltså på känsla. Ingen utbildning förutom livets hårda skola? Jag är utbildad florist. Och det jobbar du som också? Ja, deltid. Vad är det med naturen som fängslar dig? Livet och alltså årstidernas skiftningar och väder. Alltså jag kan ju tycka att man speglar sitt liv i naturen. Men typ som att humöret kan vara som vädren. Alltså, jag har mycket sådana djupa tankar som är väldigt normala för mig. Nu ska vi snart åka iväg på vår andra dag i Gömsle. Även fast jag är trött. För vi har inte sovit supermycket. Speciellt du. Jag har inte sovit någonting. Du sov fan 7 timmar i Gömsle. Ja, jag är van vid 8 timmar och jag fick bara 7. Sofia sov 1,5. Nu tror jag att det börjar bli lite lunch/middagdags. Andra natten i Gömsle. Det ska bli spännande. Så här ser det ut här. En liten sjö. Nu har vi precis gjort oss hemmastadgar. Känns det bra? Ja, men det gör det. Det känns väldigt spännande att vara på en ny plats tycker jag. Vi satt ju 13 timmar i det andra Gömslet. Nu ska vi vara lite tysta så djuren vågar komma fram här. Fast det är spännande att få vänta också tycker jag. Man kan inte bara få allting på en gång. Nu har vi en björn. Precis. Bakom oss. Och en björn framför oss.
också här. Alltså när den kommer man undrar liksom, vill den komma hit och lukta eller knuffa? Man har ingen aning. Jag är liksom, man har varit på elspänn en timme och försöker få bra bilder om man vill ha koll på allt och inte missa något. Solen på att gå ner. Det är väl ungefär 2 timmar kvar tills det är mörkt. Nu ligger sjön spegelblank och solen är på väg ner så det är så jävla fint. Kolla solnedgången. Wow, shit. Det kommer inga fler djur. Det har blivit så mörkt nu att vi ska krypa till kojs. Vi ska väl upp runt 4 snåret igen strax före. Så vi har några timmars på oss att sova i alla fall. Kommer du sova bättre tror du här? I natt kommer jag sova tror jag. Jag hoppas det. Ja, det hoppas jag också. Det har varit en väldigt fin dag. Vi fick se 2 stora björnar här vid sjön. Men det var mycket lugnare här än igår. Vi får se om morgonen har någonting att erbjuda. Så gott. Vi sov över lite grann. Men en väldigt lugn morgon. Igår när vi hade lagt oss och kryp ner, då kom björnen tillbaks. Och så mörkt att det inte gick att se den, man bara hörde hur den glufsade. Vi ses om en stund när det kommer lite djur, hoppas. Nu har det börjat regna ganska mycket här på morgonen. Klockan är 06:45. Jag tror regnet är bra eller dåligt. Det känns inte som att det är så mycket djur i farten Nej. när det regnar så här. Shit, frisk luft alltså. Nu ska vi åka tillbaka till Juhas Wildlife Safari Camp och vila upp oss lite inför den långa hemresan. Det sista man lämnar. Det tror jag inte på. Vänta, kör inte så jävla fort nu. Nej, jag ska ta fram saker. Jag ska ta en bild. Är det bra? Det sista, Ja, alla som igår. inte tagit en bild där kommer att ångra sig. Som Wow. Väldigt fint. 2 dagar i Jämsle. Ja. Har du haft det bra? Ja, det har jag. Hur känns det i kroppen och knoppen? Man känner nu när man börjar slappna av och vila lite grann att man är jävligt trött i kroppen. Jag hade ändå rätt höga förväntningar men samtidigt så vill man inte hoppas på för mycket för det kan vara att man inte får se någonting. Man vet ju aldrig. Det vart ju över förväntan. Tycker jag. Ja, gud. Ja, det Man hinner var... knappt andas. Det är liksom, Det var björn och mycket. varje björn. Och man försöker få med allt liksom. Så helt plötsligt står det en ny björn bredvid igen. Ja, det var riktigt spännande. Det hände väldigt mycket ett tag. Mm. Jag ser fram emot att se liksom dina bilder sen. De kommer du lägga ut på Instagram? Ja, nej, det ska bli kul att komma hem och kolla igenom Ja. bilderna. Bli förbannad över att man missar skärpa på någonting. Eller ja, Mm. man glömmer ju bort lite grann vad det är man har fotat. Så det Får blir du- kul att få återuppleva Ah. lite grann också. Mm. Ja, det här är våran guide på resan, Lars Hellset. Hur länge har du varit guide?
Det är, på den här resan är det andra säsongen för min del. Och det är andra året den kör, så att jag var med från början så att säga. Ja, men man drömde ju om att få se allt det vi såg, men och så fick vi göra det också. Ja. Det verkar som att det är nästan lite garanti, eller? Det kan man aldrig säga kanske. Garanti med djur ska man nog undvika att prata om, men det är ju goda chanser, definitivt. Så det här är ditt andra år som guide på den här resan. Hade du sett björn och varg innan? Nej, jag har sett mycket spår av björn och sånt där i skogarna hemma omkring och där vi har stuga i Norge. Det har rört mig mycket, men aldrig sett björn live. Hur kändes det att få se? Alltså, kommer du ihåg hur det kändes? Ja, det första man reagerar på tycker jag var storleken, att de var större än vad man hade föreställt sig. Både björnarna, men framförallt vargarna faktiskt. Alltså några av de där stora björnarna. Ja, de är mäktiga. Ja, riktiga klossar. Mycket kropp. Ja, för det är många som är rädd för björn. Ja. Men jag har ju liksom försökt att se björn och varit på platser där det ska finnas mycket björn i Sverige, men liksom ändå aldrig lyckats se. Nej, de skyr människor ganska mycket och håller sig ju gärna undan. De söker inte konfrontation och sådär. Så att för den vanliga som är ute och går i skogen så tror jag inte man behöver känna sig jätterädd egentligen. Sen är det ju stora och mäktiga djur, så skulle man vara ute på våren och överraska en hona med ungar, då är det klart, då kan det säkert uppstå situationer. Men för en vanlig skogsvandrare så behöver man nog inte vara så rädd. Vem är en sån här resa för? Jag tror att man har lika stor behållning av den om man åker även utan kamera. Som och bara är naturintresserad och gillar och vill se djur. Det blir ju en annan dimension när man kommer nära, som man kan göra i ett gömsle. Och förra årets resa hade jag med mig gäster som bara hade en mobiltelefon och filma och fota med. Och de fick jättefina minnen med sig hem. Fin upplevelse. Ja. Och trevligt att få träffa dig. Ja, men detsamma. Ja. Vi ska väl börja packa ihop snart, va? Ja, det närmar sig lunch och avfärd. Vemodigt, men det ska bli skönt att komma hem. Ja, det känns lite vemodigt att åka hem faktiskt. Det har varit helt fantastiskt. Men det ska bli skönt att komma hem. Men jag kommer att sakna platsen. Det var väldigt fint här. Det har varit helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Bättre än vad jag kunde förutspå faktiskt. Nu ska det bli väldigt skönt att komma här. Vilket äventyr vi har varit på väg på. Ja, det kan man ju lugnt säga. Och nu är vi hemma. Nej, det är vi inte. Just det. Du är hemma imorgon bitti. Och vi ska snart säga hej då. Det kommer bli sorgligt. Ja, det kommer det. Men vi kanske åker på nya äventyr snart igen. Ja, det blir ju en del 2. Exakt. Tack för att du följde med, Sofia. Ja, men tack själv. Det har varit sorgligt. Ja, Jag har lärt mig så mycket. jag med. Och vi har fått se så mycket och uppleva så mycket. Men Marrakes då? Ja, det gör vi. Hej då. Hej då.